Hej och välkommen till SM6 Yrson Air. Och på den här YouTube-kanalen så pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio. Mitt namn är Mattias och du är varmt välkommen. Inom amatörradion så har vi haft en fantastisk utveckling kring digitala moder, digitala trafiksätt. Att man med hjälp av sin handapparat, sin mobilstation kan koppla ut sig på olika repeatrar, länkar ut över vida världen. Ja, man kan också till och med ha en liten hotspot, en liten låda som kan tas ut över de här reflektorerna och länkarna ut över vida världen och med hjälp av internet. Helt fantastiskt. Men det finns ju så många nu och ja, schacket blir ju då fullt med handapparater och mobilstationer och antenner. Det är ju svårt att vara aktiv på alla de här. Men det finns faktiskt en lösning och den heter faktiskt OpenSpot Pro 4. Ja, med den här lilla godingen OpenSpot Pro 4 så kan man köra cross mode eller crossover som det också heter. Det vill säga att jag kan köra ett trafiksätt in på den här och ut på andra digitala trafiksätt. Och det är ju helt fantastiskt. Så istället för att du har en DMR-station, en D-Star-station eller en Jason System Fusion-station så räcker det nu att du har en av dessa för att koppla ut dig till de här och också till flera andra. Är det inte helt fantastiskt? Så i den här filmen så kommer vi prata om OpenSpot 4 Pro och du är varmt välkommen. Nu kör vi igång. November 4 Echo X-Ray. November 4 Echo X-Ray. Hi, we're Rich. Really nice to hear you. You are 5x7 here at the Popover. I tidigare film så har vi pratat om att optimera sin handapparat med att skaffa mer batterier, kanske en batteriladdare, en lite bättre antenn för att använda den utrustning vi redan har. Och det tänker jag också när det gäller digitala moder. Om det nu då finns DMR, D-Star, Jason System Fusion och andra så blir det förstås många radioapparater att införskaffa sig och det kostar ju en hel del. Och man kanske har en favorit och kanske bara lite mer intresserad av de andra. Och man kanske är lite nyfiken men man vill inte investera i det. Och då är OpenSpot Pro 4 verkligen värt pengarna. För att den här lilla apparaten den ersätter ju flera maskiner helt enkelt. Så att det här tycker jag är en riktigt, riktigt bra lösning. Och när jag tänker att jag ska ha med mig i min Savotta Askare bröstficka när jag är ute, kör lite pota, ute och cyklar, ute på semestern och kan då dela mitt bredband från telefonen och koppla upp mig då över vida världen och ligga där och lyssna på mina favoritreflektorer, länkar och så vidare. Kan givetvis också denna i bilen när jag är ute och åker här nu på semestern. Också ligga och skanna på min mobilstation. Riktigt, riktigt bra. Och givetvis också ha denna hemma i schacket. Och den här lilla godingen har 30 timmars batteridrift. Och även om den inte skulle kanske klara 30 timmar då man kanske använder den mer regelbundet. Låt oss säga att den klarar 15 timmar, 20 timmar så det är ju väldigt bra. Det krävs ju faktiskt flera batteribyten på min Yaesu FT5 David för att komma upp i bara det här batteriet. Så att det är ju inte alls dåligt med den här batterikapaciteten. Företaget som ligger bakom OpenSpot heter Shark RF och ligger i Europa och inte mindre än i Estonia. Ja, det betyder ju att vi slipper dyra tullavgifter, dyra portoavgifter. Och det här företaget Shark RF de levererar faktiskt sina produkter riktigt, riktigt snabbt. Jag blir faktiskt väldigt förvånad. Så en tummen upp att det här är ett europeiskt företag. Vi behöver fler europeiska företag som gör CE-märkta produkter för amatörradio. Så ett stort tack till Shark RF. Det första du gör det är att du laddar ner Shark RF Link-appen. Och den finns både till Mac och till Android. Både till dator och telefon och padda. Sedan när du har startat OpenSpoten så kommer den att identifiera sig på ditt nätverk som OpenSpot. Och du måste då ansluta till själva OpenSpoten. Och då får du fram den här rutan. Och det är för att du helt enkelt ska välja vilket nätverk du ska ansluta till. Och jag ansluter här. Så. Och då så lägger den till det hela.
Ja, där har vi den ju givetvis. Så. Och då stänger den av och vi trycker OK. Och jag klickar på dataskärmen. Efter att man klickar på datortecknet i Chalk RF Link-appen så öppnar sig alltså webbläsaren och ger alltså tillgång till OpenSpots innandöme. Spelar ingen roll om du gör det på din dator eller telefon. Det ser likadant ut. Det finns också en trevlig manual som jag verkligen rekommenderar som beskriver djupare över hur du fungerar kring just ditt digitala trafiksätt och hur du jobbar med detta i OpenSpotten och i din radio. Så läs mer här så att du säkert kommer igång så snabbt som möjligt. För att ställa in sin OpenSpot så går man lämpligast till QuickSetup. Och här finns det då 6 olika alternativ som du kan välja som gäller just din radio. Du måste alltså välja den typ av digital trafiksätt som just din radio har. Och i mitt fall så är det då C4 FM som jag väljer. Och det blir då alltså själva modemet som OpenSpot tänker. Som då kan man sedan då byta till andra trafiksätt och så vidare. Men det är då själva grunden. Sen ställer man in själva frekvensen. Då enligt gällande frekvens enligt bandplanen. Och i Sverige så ligger vi väl mellan 434, 450 till 500. 500 är väl den vanligaste. Jag ligger på 450 för jag har redan en hotspot där på 500. Och sedan ska jag då välja vart jag ska någonstans. Om jag ska till en YSF-reflektor, om jag ska till DMS olika varianter eller till D-Star så väljer jag det. Låt oss först nu då testa en YSF-reflektor. Och låt oss titta i listan här och här ser jag nu alla reflektorer som finns i hela världen, varken mer eller mindre. Och här kan jag koppla mig till C4 FM Sweden till exempel. Som jag brukar hänga på. Jag trycker på Connect. Och då kan man se här i statusbilden att den då connectar till CQ C4 FM Sweden. Och allting har gått väl. Riktigt bra och riktigt enkelt. Och nu är det bara för mig att ställa in radion på det sättet som man ställer in sin Yaesu-radio och så är det bara att göra ett anrop. Så enkelt. Vi kan gå till Quick Setup igen och vi väljer C4 FM. Och här kan jag nog välja med att koppla mig då utanför Yaesu-världen. Jag kan nu välja att gå till exempel DSS XLX. Jag kanske vill koppla mig till det populära svenska rummet 699 eller reflektorn. Och när man går här i serverlistan så hittar man då alla de här. Och modul B, det många brukar hänga status som. Och när jag trycker på Connect så kör jag alltså i crossover från C4 FM till D-Star. Och detta gör jag alltså så enkelt. Så det är ingenting mer som behövs att tänka på utan veta att vad jag ska koppla mig till och använda sin egen radio som själva modemet. Det enklaste är att ställa in sin radio via Quick Setup. Man kan också göra det via connectors och modemknapparna här. Och connectors så har vi helt enkelt hur jag vill koppla mig. Och det var ju då till DSS XLX och till XLX 699 och B. Och här har du då själva modemet och frekvensen. Så att antingen går man med Quick Setup men man kan också här gå via connectors. Och i modemfliken så ser vi också själva grundinställningen här att mitt modem då är C4 FM. Så det är också då skillnad på vilka vägar man vill gå. Men det enklaste är alltså Quick Setup. För att skapa en profil så går du till Settings. Och det lämpligaste är att man helt enkelt döper en profilplats till namnet som lämpligt avspeglar sig där du tänker koppla upp dig till. Jag tänker att jag skriver C4 FM Sweden som jag ska spara på den här minnesplatsen. Jag trycker på Save och då har den då laddat in sig i den aktiva profilen. Har den inte gjort det så tar du och byter. Sedan går jag till Quick Setup för enkelhetens skull. Väljer C4 FM i mitt fall. Och det handlar ju om en YSF-reflektor jag ska koppla upp mig till. Här skriver jag namnet på reflektorn och väljer den och jag trycker på Connect. Och den kopplar upp sig
och under settings helt enkelt så har nu allting laddat in under profil 1. Viktigt att tänka på här är ju då om man gör andra förändringar så kommer det då ändra på själva innehållet i profilen. Man kanske till exempel kan skapa en profil som heter tom där man helt enkelt kan jobba med olika delar utan att påverka de övriga minnesbankerna. Allt enligt tycke och smak. Det är lämpligt att lägga till sin mobiltelefon eller mobila bredband i nätverkskopplingen i din OpenSpot. Du går till nätverk och när du scrollar ner lite grann så ser du det aktuella nätverket här, wireless settings. Men när du klickar in advanced så har du möjlighet att lägga till fler. Och här har du lagt till här som SSID2 mitt mobila bredband. Så lägg gärna till det för att när du kommer utanför ditt trådlösa nätverk så kommer du helt enkelt att gå över till din mobiltelefon eller mobila bredband om det är på. Och det sker inom ett par minuter bara så det är väldigt, väldigt smidigt. Så gå in på Network och välj Advanced Mode och ställ in dina nätverksinställningar. Med OpenSpot 4 Pro så behöver man inte igång en radio utan du kan via Shark RF Link-appen faktiskt göra anrop utan att använda en radio. Låt oss titta här. Jag trycker på plusknappen och då connectar den. OpenSpot connected to YSF reflector 72936. Och då talar de om att den har anslutit till C4FM Sweden och jag kan trycka in PTT. SM 6 YS provar. 1, 2, 3, 4. SM 6 YS provar. Jag har inte provat detta innan men vet ju att det fungerar och ja, ser så också ut. Att vi har gått från YSF-reflektor till C4FM Sweden. Så enkelt är det att helt enkelt ta och använda OpenSpot 4 Pro utan en radio. Här fick du en liten överblick hur OpenSpot 4 Pro fungerar. Perfekt att med sig på sina portabla äventyr, i bilen, hemma schacket, få kontakt med sina kompisar och möta nya människor över hela världen. Tack så mycket till tittare. Jag önskar allt gott. Ha en riktigt skön fortsättning på sommaren. Glöm inte gilla, följ och klicka i ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Real nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.